Ja, men det kan du inte när du har kameran. Eller inspelning. Det kan du bara vara vanlig. Lite checka dansbandshits. Det kanske inte passar sig så jättebra nu när du pratar om det. Nu kör vi den här. Vi slog att se hemma ligan mot gott och tag. Men hösten som kom, den ändrar allt som att vi nu i division 2 börjar om. Stäm upp i våran sång. Nästa år är vi tillbaka, och då så ska vi vinna division 2. Ska guldet tillbaka till oss. Stämmer.